kör igång. Tack. Så där, nu jackar vi in det här i det andra. Jag fick en liten follow-up-fråga på förra sessionen och någon som reflekterar över hur ser lagstiftarna på det här med ta sig in i system och sälja sådana här, ja, hacker as a service, eller på att säga ransomware, you name it, whatever, eller money mule. Det är en ganska intressant fråga, givetvis. Ett sätt att se på det här är att se hur FBI och tillsammans med Microsoft hanterar sådana här frågor. För det är ganska rolig vinkling de gör. När FBI vill sätta dit någon i USA som har sysslat med hackeraktiviteter eller vill ta över ett sådant här kriminellt nätverk som sysslar med cybersäkerhet. Om de här använt sig av Microsoft-baserade system eller missbrukat Microsoft-baserade system, så går FBI till Microsoft och säger: tjena Microsoft, per licensavtal som ni har med era användare av operativsystem och applikationer, så äger de inte applikationen eller operativet, utan de förfogar över rätten att använda det här på ett visst sätt. Det är villkorat i, om ni någonsin har läst EULAn för Windows. Jag tror inte så många. Ja, det brukar bli så. Så står det vad man får och inte får använda det här till. Framförallt inte utanför lagens mening med massa sådana här klausuler. Så att FBI går till Microsoft och säger: här har vi ett gäng som har missbrukat ert system. Och enligt licensavtal så får ni stämma dem. Och så gör man. Microsoft fixar en stämningsansökan mot de här missbrukarna. Och i och med att de här missbrukarna är okända, det finns, ja, det sätts upp en advokat i deras namn givetvis i domstolen. Så att Microsoft vinner caset. Och då har de lagakraft att ta över de här angriparnas system. Så de tar över domäner, de tar över servrar, de tar över kontrollsystem och så vidare. Men bara för att de gjort det så behöver det inte innebära att de aktivt går in och börjar förvalta de här grejerna själva. Utan de låter det fortgå under då extrem övervakning tillsammans med de leverantörer som är inblandade i övrigt. Och så låter de det här fortgå i några månader. Det kan vara upp till år ibland, beroende på hur pass mycket man vill nysta upp. När man har fått tillräckligt med bevis, då stänger man ner de här nätverken. Och sen förhoppningsvis så har man hittat de här liksom aktörerna som ligger i bakgrunden, alltså backend aktörerna, och eventuellt kan sätta dit några, eller så hittar man ursprungen till de här aktiviteterna. Så det är ett intressant sätt att hantera det här utifrån ett så legalt perspektiv. Hur gör man för att komma åt de här aktörerna? Så tänk lite på det. Skulle en sån möjlighet finnas i Sverige till exempel? Ja eller nej, vi har lite annorlunda syn. Vår lagstiftning skiljer sig från den klassiska anglosaxiska. Lagstiftning är i många olika meningar. Det finns ju, vad är meningen med aktiviteter eller sånt där? Varför gjorde det här verktyget? Det var ju ett bra exempel du drog där. Om jag tillverkar en dyrk som ju används av låsmed för att utföra sitt yrke. Om det kommer en bad guy och köper den här eller får tag på den och använder det för att bryta sig in. Är det mitt fel då? Sällan i svensk lagmening. Det kan vara annorlunda i andra länder. Så vi ser Tyskland. Illegalisering av hackerverktyg. Vad är ett hackerverktyg? Ja, säg det. Fråga. Just det. Ja, just det. Huruvida den får. Det var ju om handelsavtal eller avtal med precis företag och gentemot stater och så vidare. Absolut, det är liksom en del saker kanske strider mot lokal lagstiftning och då saknar de mening helt. En del saker som kanske fungerar, det beror på hur de här licensavtalen är byggda. Med vilken lagtext i bakgrunden som uppenbarligen Microsoft, stort amerikanskt företag. Ja, det är ju svensk, eller sällan svensk lag som har varit färggivande för deras licensavtal, så att säga, utan det är den amerikanska lagstiftningen som de har baserat sig på. Det finns en annan intressant del när vi snackar om, och det har att göra med cloud och det har att göra med olika typer, beroende på hur man definierar cloud. När vi säger så pass mycket loggning som vi egentligen önskar, vi vill gärna se vad som händer i systemen. Då vill jag ta flagga upp ett litet varningens finger här och säga,
de leverantörer som är inblandade i driften av era system. De kan faktiskt börja vifta med ett out of jail-kort när det är loggning och säga ni får inga loggar. För vårt moderbolag som är amerikanskt tillåter inte det. Det har vi sprungit på faktiskt ganska, ja, väldigt nyligen, kan jag säga. Det har varit involverat i ett case med driftleverantör med amerikansk ägarskapsbild. Där de helt enkelt sa, nej, den informationen får ni inte. Spelar ingen roll. Den är klassificerad i USA. Lämnas inte ut utanför. Period. Så den är ganska intressant aspekt att titta på. Så här, ja, men det är ju mitt data som ni har i era loggar. Ja, förvisso. Men de loggarna är inte dina. Så att återigen till det här med avtalsskrivning. Vilka, vad lovar man, vad står man för, vad är man beredd att dela med sig? Är det avtalat att det ska göras? Får jag fråga ens en gång, vad blir det för svar? Vågar jag vänta tills en sån händelse inträffar? Eller kan jag med säkerhet säga, ja men det här kommer jag få. Det står ju skrivet i avtalet och sådär. Och sen givetvis med annat som håller på att ske, GDPR och liknande. Vi har ju Mårten, har funnits här idag. Mårten och Mats, mina kollegor. Med lagstiftning kring allt som berör våra identiteter. Det är alltså privacy-frågor med mera. Data som vi har om individer i våra system där vi måste underrätta individerna om det hänt någonting eller sånt. Vi ser ju lite, det här sker i USA redan, inte GDPR men motsvarande lagstiftning. Det är därför som jag och andra måste gå ut och informera att nu har vi fått en breach. Förvisso var det 4 år sedan. Men vi upptäckte det nu. Typ. Och det var 500 000 eller 500 miljoner som var drabbade. Bra att veta. Kanske lite tidigare men... Som sagt, så att det är rätt mycket sådana här frågeställningar om omständigheter, safe harbor-avtal och andra typer av avtal som kan vara intressanta. Vad händer med mitt data? Hur sker det här? Om jag köper en cloud-tjänst idag och ja, då säger de att ditt data kommer att ligga i det datacenter som ligger närmast din geo, alltså fysiska adress. Det vill säga, är du europeisk verksamhet så ligger ditt data inom Europa. Okej. Okay. Den del, den köper det. Den landar i Irland eller var den kan vara för någonstans liksom, om man kör Azure. Men i Azure så ingår en viss tillgänglighetsmodell som går ut på att data är replikerat. Utan den replikering så kan de inte tillhandahålla tillgängligheten som de lovar. Så vart finns det datat replikerat då? Det berättar inte huvudavtalet. Exempelvis. Det är därför som det sker såna här, den typen av utveckling som vi ser att numera börjar ja, både Amazon och Azure, Microsoft då, prata om government cloud eller governmental cloud, det vill säga där de går ut explicit mot statliga organisationer, organ och mer eller mindre garanterat att datat kommer inte lämna den här geografiska lokationen. Den kommer att vara hållen inom EU med redundans. En del av det är fortfarande pappersprodukter. En del finns kanske att känna och klämma på. Och det är sånt. Men jag vet att det här är en stor fråga, en stor grej för framförallt myndighetsvärlden så att säga. Och titta på vart finns datat lagrat när man tittar i sådana här cloud-sammanhang. Så det är definitivt väldigt, väldigt vettiga frågor att ställa sig och reflektera över dem. Vad händer egentligen? Var, vem kan komma åt det data som jag har i de här tjänsterna? Nu, om vi jämför Microsoft, hur Microsoft gör med sitt cloud som Azure är. Och om vi tar en annan leverantör som är på hemmaplanet som kör ett litet cloud. Det finns ju rätt enorma skillnader mellan de här två leveranserna i form av vilken praxis, alltså vilken modell som man kör, processer, rutiner, handhavanden med mera. I Microsoft-världen, om vi, för de som har fått en inblick i det, så säger man
det finns extremt få väldigt väl utvalda fysiska personer som kan komma åt data i de här stora datacenterkomplexen. Allt annat är så gott som 100% automatiserat. Det vill säga datareplikering, förflyttning. Det finns ingen felsökning att nämna. Man byter bara ut komponenter as we go. Är det en disk som är trasig eller ett kabinett eller en container som är trasig, så skeppar man ut ett och skeppar man in ett nytt. Så tar ju systemet hand om replikering och instansering och så vidare och så vidare. Så det finns ingen handpåläggning. Det är ingen som loggar in på en server för att titta vad som händer på den här maskinen. Bråkar den, hiv ut den, sätter in en ny, byt ut komponenten. Det är så man gör. Det kostar bara tid och resurs att hålla på och felsöka i sådana stora entiteter. Så att automation är någonting som man jobbar väldigt, väldigt häftigt med. Och med den så kommer ju också, det är samma fel överallt. Det är samma bugg överallt. Det är samma problem överallt. Det är samma oegentlighet överallt och lite sånt. Så det finns en fördel där också. Att man ser det här taskiga som inträffat nu. Den är lika för alla inblandade, åtminstone i det här datacentret eller i den här regionen och så vidare och så vidare. Sen är det ju sådana, skalan på effekter är ju enorm egentligen jämfört med ja, jag råkade tjabbla till den här servern för jag gjorde lite fel klick här och det var. Så att blir det fel så blir det fel på ett mycket större skala och därför som man har sina testrutiner och annat. Så det är kanske inte jämförbart ens en gång. Både kallar sin leverans för en cloud-baserad leverans. Där är mycket handpåläggning och mycket spring i korridorerna. Där är ju helt automatiserade saker som bara sköter om sig själva. Så att man får ju också ha det i perspektivet med sig när man jämför de här olika tingen. Och se vad det är egentligen, hur hanterar vi det här med mera. Cloud-leverantörerna sinsemellan har ju också skillnader. Det beror på vilket ansvar man tar och på till vilken nivå leverantörens eget ansvar sträcker sig. Och lite sånt där. Jag tänkte bara för att inviga oss i det här så tänkte jag titta på några stycken sårbarheter och lite analyser som det här är modern tid, det här är nästan nu. Det här är väldigt nya aktuella saker som har varit och har hänt. Om jag ska förklara det som står på den där skärmen så är det en nyhet som spred sig ganska snabbt och säger Microsoft Azure har tabbat sig med Red Hat-instanser. Kort och gott. Så hade man skapat en Red Hat-instans i Microsoft Azure så kunde man kort och gott genom att titta på konfigurationsfiler som fanns i den Red Hat-instansen hitta Red Hat-uppdateringstjänsten som finns lokaliserad inom Azure-tjänsten i olika regioner. Så att Red Hat distribuerar ut uppdateringar med en uppdateringstjänst. Den här tjänsten finns ju replikerad i olika regioner i de Azure-datacenter som finns, så att säga. Beroende på vart någonstans du har skapat din Red Hat-instans så finns det config-fil som berättar vilken uppdateringstjänst du ska gå till. Allt är okej, så långt. Det var bara den här lilla detaljen om att när man sen begav sig till den här Red Hat-uppdateringsinstansen, den tjänsten, så kunde man göra annat än att bara polla en uppdatering. Man kom åt ett admin-gränssnitt på den. Vi pratar alltså att det här är en instans som är hållen av Microsoft i Azure. Så det är inte Red Hat som driftar den, det är Microsoft som driftar den med alla processorrutiner de har. Okej. Den här är tillgänglig för Azures kunder. Instanserar Red Hat så ska den gå upp och hämta från den uppdateringen. Så att man kunde helt enkelt komma åt ett admin-gränssnitt på den. Och inte nog med det. Parallellt med det admin-gränssnittet så låg det en file repository som innehöll massa godis. Config-filer, massa med parametrar som inte borde vara synliga för tredjepart utanför det här systemet. Det vill säga de som inte managerar det här systemet. Plus diverse certifikat som används för autentisering mot uppdateringstjänsten för att managera den. Nu var det lyckligtvis lite white hat som har hittat den här. Det var en kille som höll på och gjort ett stort projekt med att skapa appliances
baserat på Red Hat hos, hos Microsoft eller i Azure och i Amazon som sprang på det här när man granskade VM-arna sen. Så att i princip så hade en angripare kunnat lägga upp uppdateringspaket på den här och distribuera ut det till samtliga Red Hat-instanser i Azure. Och få då remote execution på alla dem. Och även tillgång till data som finns på dem. Mänskligt fel eller inte mänskligt fel, det är väl ingen som berättar varför den exponeringen fanns, varför den var... Precis, om man gör någonting automatiserat så blir det samma fel överallt. Och det här var ju en sån här samma fel överallt i samtliga regioner enligt rapporterna som har publicerats. Dock är de inte från Microsoft tilläggs. Utan det här är researchernas egna berättelse som säger så. Man informerar Microsoft givetvis att de har hand om det här. Jag kan säga att det finns få saker som har extremt hög attention hos Microsoft. Och det är en av dem är allt som händer i Azure. Den andra är Office 365. Typ. Det är extremt kort stubin. Får de reda på saker och ting, då är det en rättning inom få timmar. Alltså, det går väldigt, väldigt, väldigt fort. Jag vill inte veta hur många huvuden som ryker, men det går extremt fort för dem att rätta. Alltså, vi pratar om inte så många timmar tills en fix är på plats. För det här, är ju, här berör ju kunddata. Och här har, till skillnad kanske från andra cloud-leverantörer, så går Microsoft in och säger vi tar ansvar i hela stacken. Det vill säga från fabriken ända upp till det som körs på den. Och inklusive kanske en del av det som körs på den beroende på hur du har valt att konsumera det. Så har vi levererat en Red Hat template till dig, då ska förutsättningen vara att den här Red Hat-templaten är safe. Missbruk, intern missbruk och extern missbruk. Så de kör hela den här linan fullt ut. Och lämnar den här typen av garantier. Vederbörande som upptäckte den här buggen fick enligt egen utsaga, och det finns faktiskt att läsa på Microsoft Bounty-programmet, någonstans kring en 3 500 dollar tror jag. Give or take. De har ett ganska bra bounty-program. Så de ger reda pengar för de som informerar, hittar sårbarheter och informerar. De vill ju jättegärna att det här ska stanna inom White Hat-gräns, alltså kretsen. Och inte ta sig ut till darknet, typ allmän missbruk hos någon annan eller sånt där. Det är ändå rätt spännande att se att sådana här saker dyker upp hos, jag menar, Azure har ju funnits snurrat där ett bra tag. Frågan, har det här funnits för alltid? Är det här en ny grej? Givetvis får vi aldrig reda på de här grejerna. Utan det blir en välbevarad hemlighet. Om någon observerade tidigare och inte sagt någonting, ja det är väl så. Har ingen stött på det här tidigare, ja no, då har ju folk varit upptagna med något med andra grejer. Så att sådana här saker dyker upp, och det är liksom inte Windows, snurrar på Azure dock. Man tittar på den och hanterar det och fixar den. Ett annat exempel. Bara för att dra lite fler. Office 365. Är någon som har läst om den här? Det är några stycken. Precis. Det här var typ årets största som hänt på Office 365-fronten. Det här var verkligen en major katastrofe, typ. En bugg i all sin enkelhet i hur Office 365 hanterade SAML-biljetten som åkte tillbaka från en federerad kund till Office 365. De som konsumerar Office 365 och kör egen federering och kör ADFS eller annan typ av autentisering som bygger på SAML. Jag tillverkar en SAML-biljett, en respons, när mina användare autentiserar. Och så skickar jag tillbaka dem med den här responsen till Microsoft och säger tjena, tjena. Det är jag, adfsxyz.trusec.com, som tycker att den här användaren ska heta så och så. Och den här användaren ska ha den och den e-postadressen.
Och då tar Microsoft hand om de här påståendena och placerar mig som användare i en kontext i Office 365. Kontexten borde vara den domänen och den användaren som uttrycks. Okay. Då kan man ju tycka, hur svårt kan det här vara på en skala? Ja, men det borde inte vara så svårt. Det var den lilla missen som man hade gjort innebar helt enkelt att man inte validerade det påståendet som kom tillbaka på vilken e-postadress vederbörande hade. Så två olika organisationer, eller man säger så, en illvillig sak, angripare, kunde helt enkelt lägga in en påstående och säga: tjena, men det är jag som är hassan.checkartis@snabel.outrosec.se. Och då tolkar ju den instans i Azure eller Office 365 som hanterar SAML-delen där att aha, du ska ha den brevlådan. Och så fick man den brevlådan. Det är typ SAML eller Federation 101 att inte lita på de uppgifter som kommer från en Federation provider, utan whitelista och filtrera. Någonstans har det gått fel, uppenbarligen. Och man kanske missat på den delen. Det här kan vara logikfel. Oftast är det ju lite så här härliga logikfel. För när du går till Office 365 och så börjar du påbörjar din inloggning, då skapas en session för dig. Du börjar knappa in en e-postadress, eller hur? Eller något som ser ut som en sån i alla fall. Och sen trycker du på next innan du matar in lösenordet, så gör den en detection på vem du är. Vad du tillhör för entitet, för tenant i Office 365. Och sen kan den antingen bestämma sig för att autentisera dig själv, alltså på Office 365, eller skicka dig vidare till en federation provider som det här berörde då. Så att när jag skriver hassan.checkartis@snabel.outrosec.com, då, aha, ni har en federerad domän, då skickar han mig till våran ADFS-server där jag genomför inloggningen och så får jag en biljett därifrån för att vandra tillbaka. Det är en klassiska. Det är bara att den logiken, troligtvis är det någon som tog för givet att den logiken knyter ihop säcken när man kommer tillbaka. Och man fortsätter att vara i den kontexten, i den domänen. Och så var det uppenbarligen inte. Utan den andra delen som tog vid, aha, du har den här e-postadressen, du blev ju insläppt och någon säger att du har den e-postadressen, självklart ska du ha den brevlådan. Så fick man läsa in den. Det finns en liten rolig sak som hängde ihop med den här, om jag kommer ihåg rätt, den här artikeln om den. Vederbörande som upptäckte den här, det var ju flera stycken personer som upptäckte det här. De fick, tror sammanlagt, 35 000 dollar. Tror jag. Eller 25 eller 35 000 dollar. Så det var nog ganska bra. Nu ska vi se. Den här länken är ganska spännande. För på den här sidan så fanns det förut namn på organisationer som använder Office 365. Innan den här buggen. I sin artikel så säger de, ja, vi kollade bara vilka refcase som fanns på Office 365. Så tittade vi efter de namnen och så kunde vi komma in i de brevlådorna. Ja, det behöver inte vara svårare än så. Enumeration, as usual. Så det enda de gjorde egentligen, som det står här, de hade ju två organisationer. Victim organization och sen har du attacker organization. Och sen hade de helt enkelt användare som, ja, de utgav sig för att vara den och den. Med e-postadressen eller UPN:et. Och det räckte för att stapla in i den andra tenanten helt enkelt och få tillgång till det.
jag vet vad Microsoft har för typ av Secure Development Lifecycle och massor med bells and whistles och checkar hit och checkar dit och allt möjligt annat. Men återigen, det här bevisar väl, om inget annat så bevisar vi har att göra med människor. Det här är inte en kod som är skriven av en dator som bara följer ett regelverk till punkt och pricka helt i blindo, utan det finns ju reflektioner och jakttagelser och saker och ting som människorna bakom tangentborden bestämmer sig för. Och visst, det blir fel ibland. Det är bra att vi har andra ögon på det här. Microsoft själva utsätter sig själva för enorma mängder pentester och kodgranskningar och sånt. Men sånt slinker igenom också. Det handlar om erfarenheter, det handlar om hur pass mycket annat man har sett och så vidare. Och så vidare. Så att det här är ju inte helt givet att man hittar allt bara för att man testar själv. Det finns sådana här saker som, aha, men det här borde inte vara. Jo, det är det. Yes. Om det var att den bypassade två faktor. Du tänker på en annan grej. Ja, det är en annan artikel som publicerades inte så långt sen. Det var också en aktuell historia. När jag tittade på den artikeln, när jag tittade på responsen från Microsoft på den, för den är faktiskt responsen från Microsoft på just den delen att nej, det finns ingen issue. Det är en researcher som satt upp en tenant och bytt från password base till multifactor. Och sen under det här bytet eller strax in på det här bytet så gjorde de massa tester och de kunde ju komma åt vissa API:er med lösenordsbaserad inloggning. Så Microsoft har svarat tillbaka på den och säger ni har inte väntat tillräckligt. Den här replikeringen har inte genomförts ända ut. Medvetligen på just den frågan. Men annars hade den också varit en sån här bounty-historia. De prissätter dem där ganska bra. Det är rätt häftiga belopp som man kan få. En security bypass i Azure kan ge upp till $100,000. Så där kanske ni har en alternativ karriärmöjlighet. Det är ganska bra pengar. Och det finns en annan rolig aspekt på det. Om man anmäler sig för att vara en bounty hunter typ till Microsoft så får man en gratis högsta Azure-prenumerationen gratis. Kan vara ett sätt att få till en Office 365 subscription. Typ som sagt, de här typer av buggar finns och det här är den fixades på blotta 7 timmar. Då kan man kanske tycka att 7 timmar är inte för lång tid. Jo, i sådana här avseenden när det är stora konton exponerade då är det ganska lång tid, men ändå. Det här var ju en responsible disclosure typ. Någon som har berättat för Microsoft, de gick inte ut publikt med det, utan det här var ju skedd bakom lyckta dörrar. Så det är ändå, liksom, det är väldigt nervigt liksom, men man vet ändå att det här är inte en wild. Det här är inte ute för allmän beskådan ännu. Utan de som har gjort den här upptäckten har rapporterat, gjort en responsible disclosure liksom, mot MS och fått den fixat. Så det här är inte de enda. Det har ju liksom funnits en del roliga saker tidigare. Men den här är nog i kalibern den absolut häftigaste som har hänt. Just för Office 365. I alla fall som vi känner till. Så det är lite spännande. I övrigt om man tittar på, som sagt, Microsoft approach kring det här med att vara cloud-leverantör. De säger, vi ansvarar för fabriken, säkerheten i den och vi har garantier utfärdade om hur vi håller det här enligt konstens alla regler, enligt förväntningar och avtal och så vidare. Och sen ansvarar vi hela uppåt i den stacken tills du träder in och börjar bestämma. Så om du köper Office 365, då är vårt ansvar allt, alles. Fabriken, OS:et, applikationen uppe på den, API:erna, alla gränssnitten som följer. Däremot om du konsumerar en VM, då är det fabriken givetvis, själva grundimagen för VM:en. Om vi levererar den, om som Microsoft levererar den. Sen de modifikationer som du gör på din VM, det är dig. Det är upp till dig, det är ditt ansvar. Det är du som bär ansvaret därefter. Men vi garanterar att du får en VM som är clean. Den garantin får du. Så
att du får inte någonting som är trasigt, knasigt. Alltså i samband med att en VM hoppar igång så kommer det ske en massa patchning och uppdateringar och så vidare och så vidare. Så du får en up-to-date-sak. Sen om du väljer att stänga av Windows Update senare, det är ditt problem. För då har vi lämnat över den delen av ansvaret till dig. Det vi fortsätter att ansvara för att du inte kan göra en traverse av hypervisor av fabriken under till. Alltså du kan inte hoppa hejvilt hur som helst okontrollerat från en VM till en annan, från en tenant till en annan, med mera. Så det här håller vi så att säga koll på som leverantör. Det är i alla fall Microsofts ståndpunkt om det här. Det här skiljer sig lite grann om andra leverantörer som levererar motsvarande saker. Bara för att ta två stycken stora entiteter och jämföra mot Amazon. Det är säkert några som använder det. Till olika saker. Elasticsearch eller Elastic Cloud Computing E2C. Varför kommer Elasticsearch in i huvudet? Hur som. Ett gäng forskare som när de utförde det här jobbar de på Trend Micro. De fick uppdraget, kan ni undersöka E2C? Hur säkra är VM:arna man instanserar i E2C? Baserat på de templates som finns i E2C. E2C har ett roligt grepp om templates. De kallar det för AMIs. Och en sån template-modell bygger på att det är en annan användare av E2C som har skapat en VM. Präglat den på olika sätt. Det kan vara att du har installerat den från scratch, från ISO eller vad som. Du skapar den, du präglar den, du lägger in funktioner med mera och med mera. Och sen publicerar du din VM som en template. Inte bara för eget bruk. Utan det kan vara inom tenanten eller utanför din tenant. Det vill säga helt publikt. Vem som helst kan använda det här som en instans att bygga på. Och det är där det roliga kommer in. Så att i Azure, de templates som finns där, de är stenhårt kontrollerade av Microsoft. Är du en Azure-leverantör, en tredje part som jackar in VM-templates eller funktioner i VM-templates, då underkastas du alla kontroller som Azure har. Det finns liksom ingen annan snikväg. Men i E2C så kan jag stansera upp en VM och sen dela den med alla andra som använder E2C. Det är en modell. Det är en business model. Och där då Amazon säger helt enkelt vårat säkerhetsansvar sträcker sig till och med fabriken. Vi tar inget ansvar för de VM-templates. Om inte vi som har levererat de templaterna så är inte det vårt ansvar säkerhetsmässigt. Du litar på någonting som någon annan har publicerat och det är väl ditt huvudbry. Så det är ju liksom upp till dig. Så där stannar deras ansvarstagande just för de här publika imagerna eller templaterna som man publicerar. Du har root access, du bör kunna hantera dem här. Så när det här gänget gjorde sina tester, de instanserade uppåt eller drygt 5000 olika VM:ar i E2C under en relativt sett kort period. Och de gjorde det i olika regioner i E2C. Och de fokuserade enbart på sådana här publicly shared templates, typ AMIs. Så 5000 sådana. Det var ju allehanda, både Windows och Unix, Linux-baserade saker. Och de kom fram till rätt roliga resultat. Om man börjar liksom läsa deras resultat. När de stanserade upp de här VM:erna, då lät de ett automatiserat kit skanna av de här VM:erna. Så att du pushar upp en VM, skannar av den. Du skannar av filsystemet, konfigurationsfiler. Du tar undelete på filer. Du tittar på sån här user land, typ browser history, command history, allt möjligt som kommer din väg. Så vi gjorde och exponent, alltså exponering externt och internt och så vidare. Så vidare. Vilka processer som rullar med mera. Det här är ett delresultat som de hade där. Och då tittar de efter exponering av inloggningsuppgifter i de här VM:erna. Här kan man ju tolka på två olika sätt. Det ena, det här är leftovers.
Okej, den som har gjort den här VM:en har kanske återanvänt de här lösenorden i andra sammanhang. Vilket kan ju vara mumma, liksom. Ja, visst, jag kan kanske återanvända det för att knyta an till andra system och lite sånt där, som sagt. Som man sa, i 37% i US, 8% i US West, 9%, 6%, totalt 21%, så fanns det ju leftovers i de här. Så de var inte helt clean när de har publicerat. Och här fanns det allt ifrån lösenord till SSH-nycklar eller båda två kanske i förekomst. Superuser privs, det vill säga de här SSH-nycklarna var kanske kopplade till administrativa konton i systemet. Sen fanns det liknande eller motsvarande för normal user access konton. Som sagt, den ena tolkningen är det här är bara en leftover. Återanvändningsmöjligheten kanske för en viss lateral movement inom. Tror ni det går att detektera hur många VM:ar som snurrar i E2C som har basen i någon av de här templaterna? Om man bara gör några nätverksskanningar och lite tittar på sådana bitar så skulle man kunna dra ihop lite trådar och säga att ja, den här liknar mest den där delen. Den ser ut att köra just de versionerna av saker och ting på det sättet med de portarna och lite sådana saker. Så att de gjorde faktiskt det. Det finns ett delresultat som de kunde härleda någon procent, alltså under 10% i alla fall, kunde de härleda direkt genom analyserade andra VM:ar som inte var deras. Bara att titta på dem utifrån. Att de här kom från sådana här templates. Så det var ganska intressant. Ett annat delresultat, det är ju sårbarheter i de här VM:arna. Det här, så du fick en VM, precis ny, typ inom stationstecken, med sårbarheter out of the box. Baserat på att templaten är X tid gammal. Den har inte patchats sedan dess. Eller så har de redan, när de suttit och gjort den, har de använt gammal, föråldrad mjukvara eller dylikt. Så att i snitt, en ganska rolig siffra, med snitt per VM, 46 för Windows i sårbarheter, och en del av de här var remote code execution. Andra är bara lokala, och motsvarande för Linux då var 11. Man förstår lite varför Microsoft är väldigt måna om att se till att de har en uppdateringstjänst för Red Hat och Ubuntu och liknande liksom i sin infrastruktur, så att de vet att när de spinner upp en VM så ska den patchas till tänderna. Om det är... man vill inte landa med de här typen av så att säga, siffrorna i det här. Ja, du som kund, ja, okej, men vi sa ju att nej, det är inte våran, det är inte vi som levererat den, det är en tredje part, en del av den community-historia. Och du valde användaren, det är per licensvillkor liksom, till och med. Hur många är det som läser det? Det fanns inga anvisningar innan det här testet genomfördes från Amazon om att du ska vara försiktig med såna public shared AMIs eller dylikt, att du ska ha ett visst tillvägagångssätt och rensa dem eller applicera något annat tänk på det sån där innan det här. Så att först när det här gänget kontaktade Amazon tillbaka och sa, hörrni, vi har ju hittat saker i eran modell här som inte riktigt klaffar. Och då har de sedan dess publicerat sån här best practice. När du tar en shared AMI så ska du se till att gå igenom och rensa det här och det här och det här och det här och det här. Ta bort alla SSH-nycklar, återställa alla lösenorden och så vidare. I princip lita inte på någon som helst aktiv config i den här maskinen, vill säga. Och sen gjorde de också en motsvarande best practice-lista för de som ska publicera VMs som templates. Att du bör rensa deleted files med mera och ta bort dina unika nycklar och så vidare och så vidare från de här.
lite the bad guy-perspektivet blir det, jaha, om det är den som är rekommendationen, ja, so what? Om jag låter de här grejerna, backdoors i form av SSH-nycklar sitta kvar, ja, fine. Någon åker väl på det. Om jag låter någon aktiv process som ringer hem till en CC-server sitta kvar, så är det väl inte... Är det någon som ser den och tar bort den, fine. Rapportera om det till Amazon, fine. Då ryker ju den VM:en. Man kanske ryker det kontot. Men det kan ju vara skadan redan skedd på massa andra. Med tanke på det här med riktade attacker, oavsett om det är ransomware eller inte. Det som vi sett tidigare idag. Alla de här är ju attackvektorer. Och förr eller senare så är det kanske ett värdefullt system som man staplar in på i det här. Som sagt, så den nuvarande modellen, eller det finns ju ett gäng rekommendationer från Amazon då, att kör du public eller shared templates, shared EMIs från företag eller från andra E2C-användare, så ska du vara väldigt försiktig med vad du gör med dem. Framförallt se till att rensa, se till att gå igenom och göra en granskning av det du har fått i de här VM:erna. Vilket är ganska spännande och intressant rekommendation. Om jag upprätthåller er en liten stund till i lite så här statistikdata eller statistikinformation. Tyvärr kan jag inte visa någon bild av det. Vi fick inte ta några bilder på dem. Vi hade en diskussion, ganska intressant diskussion med ett gäng som monitorerar saker och ting som händer i Azure. Microsoft har kontinuerlig monitorering av allt som sker där inne. Och det finns ett gäng som faktiskt inte är Windows-människor, men de sysslar med Azure-övervakning. I Unix-människor som sysslar med honeypot i Azure. Då ska man säga, vadå honeypot i Azure? Vad vill Microsoft göra med det? Typ, vad tror ni? Varför vill man ha honeypot i Azure? Vad är det man vill åt? Någon vild gissning? Fake targets. Så att man vill locka dit någon. Ja, du är på rätt spår. Vad är det man vill se? Varför är intresserad man sig för att sätta upp fake targets och locka dit någon? Ni är ju ganska nära på primära målet. Primära målet för Microsoft är att förstå hur attackvektorerna ser ut mot Azure. Och Azures kunder. Man vill liksom få den här, man brukar kalla det här för security feeds. Google publicerar, har en security feed, Amazon har security feeds, Microsoft har security feeds, andra tredjepartsaktörer, antivirusleverantörer, alla har såna här security feeds. Och de baseras på egen uppfattning av det som sker. Så att om du frågar Kaspersky så säger de det som är farligast just nu är det här. För det här ser vi genom vårt antivirus. Våra kunder frågar FireEye så säger de det här ser vi genom våra skanningsmotorer, brandväggskomponenter och så vidare. Alla har en uppfattning, en bild om saker och ting. Så att det som är kanske en sanning för Google behöver inte alls vara en sanning för Microsoft eller för Amazon. För det är olika saker som man är ute efter när man går till. De har ju diverse olika verksamheter liksom. Även i sina cloud-plattformar så finns det ganska fundamentala skillnader i hur leveranserna och sånt där. Så att då vill ju Microsoft och alla andra givetvis ha motsvarande effekt. De vill skaffa sig sin egen uppfattning om vad som händer. Varför fokuserar man? Vad är det för någonting som man fokuserar på när man attackerar Azure och Azure-baserade instanser? Därför så sätter man upp sina egna honeypots. Modellen som han beskrev tycker jag var ganska intressant för... De spinner upp en himla massa honeypots i hela Azure i olika regioner, i olika datacenter runt om i världen. Och det är små VM:ar, alltså det är typ minsta VM:en. Det är de här basic med single, liksom, NIC, eller single CPU, virtuell CPU och sånt där. Så det är verkligen så här minsta lilla du kan tänka dig. Och enda uppgiften de har är att exponera några stycken standardgränssnitt, typ HTTP, FTP, SSH, delikt. Så det är inga superavancerade honeypots. I vad de exponerar. Uppgiften de har. Om någon knackar på och vill logga in. Då loggar de den uppgiften. Och så loggar de det inte lokalt. De skickar det i en Azure databas.
Så den hamnar i en centraliserad databas. Så de ska inte hålla på med lokallagring, utan de skeppar den liksom bak i bakplanet. Det som han nämnde sen var extremt spännande och roligt att betrakta. Han sa så här. Vi kan hitta angripare genom att titta på en signatur som vi bygger baserat på vilka användarnamn och vilka lösenord i kombination de har använt när man har knackat på våra honeypots. Det var en ganska rolig vinkling på saker och ting. Så att om, låt säga en våg av attacker börjar i Asien, då brukar jag följa solens liksom. Hackade datorer vaknar till liv och så händer saker och ting. Till zombies och botnets och sånt. Och så börjar han liksom gå och fokusera på vissa utvalda saker. Det han också fyllde i och sa, den här schablonbilden som man har om att om du sätter ut en host på internet så är den hackad inom x antal minuter. Den stämmer inte idag. Du kan sätta ut en Windows XP och den kan vara helt perfekt i ett år. Ingen som bryr sig om den. För det är ingen som fokuserar på den under den här tiden. Det finns ingen kampanj som pågår som fokuserar på just den här grejen. Titta på Deutsche Telekom. 900 000 bredbandsrotrar inom loppet av någon dag. Det är en ganska häftig kampanj. Väldigt väl fokuserad dessutom. Okej, så det är det vi ska oroa oss för. Det finns väldigt väldefinierade kampanjer som siktar in sig på väldigt specifik sak. Så det är, okej, den där roten är ett webbgränssnitt, jag kan landa in oautentiserad. Vi testar. Så har jag en honeypot som svarar på HTTP och någon bara staplar in och frågar efter en viss management-sida. Ja, då är det. Eller den där tjänsten, om du provar att logga på det här sättet. Det finns en sårbarhet i inloggning, verifiering, whatever. Så sa han, vi bygger kännetecken baserat på kombinationer eller följd av användarnamn och följd av lösenord. Det är en signatur som man bygger upp. Och så, vi snappar upp dem i Asien. Sen kommer attacken till Europa. Samma gäng, samma saker. Och så säger man, aha, men då börjar vi skönja mönster. Och så säger man, aha, men det här är samma snubbe som gjorde det där. Nu ger vi dem ett första fotfäste. Vi nobbade dem där borta för att få hela listan. Nu släpper vi in dem på, ja, när de når 80% av sin lista kanske. Det är lite fördröjningseffekter. Då får de ett käll i honeypotten. Och då vill man ju se, vad gör de härnäst? Så då väntar de på nästa kommando. Och när honeypotten får kommando, då loggas den. Och sen svarar den inte speciellt snabbt. För nästa fördröjningseffekt. Och det man vill är att attacken ska nå bortåt till USA. Eller lite längre fram liksom, i solens riktning. För då vet man, aha, de loggar in först, den kör den där. Oftast är det någon form av en downloader som laddar ner en payload, som exekverar någonting, installerar en agent, sen har du ett botnet. Så på det sättet så hänger de med lite grann. Lite fördröjningseffekter, lite signaturer. Och du vet, om nästa steg ser ut så här, då är det den saken. Och då börjar hela Azure-plattformen agera automatiserat. Och så börjar man blocka baserat på IP-adresser eller på de här signaturerna och så vidare. Och, så vidare. Och börjar poängsätta IP-adresser med mera, med mera. Det är rätt häftigt när man liksom förstår den modellen. Varför gör man honeypots? Jo, för att man vill skaffa signaturer och man vill liksom, och då har man tweakat dem så de har en timing-effekter i sitt beteende och fördröjning. I det här. Så att man vill liksom, man är medveten om de här kampanjerna och då har man ju skaffat intelligence, då har man skaffat bakgrundsdata som man byggt sig själv en egen feed och säger, nu är man intresserad av de här tjänsterna som snurrar i Azure, för vi vet, det här är targetat liksom Azure. Det råkar inte bara vara någon som skannar ett större spann. Liksom. Det här är väldigt väl riktat mot våra IP-adresser och sånt. Han gav en liten sån här statistiksbild och sa, om man vill vara utanför när det gäller lösenordsgissning, varför ger lite, jag förespråkar förmodligen inte att ni ska använda lösenord i någon större omfattning generellt, men han sa, om man nu använder lösenord
Ett lösenord baserat på 8 tecken är det som angriparna fokuserar mest på. Det är det som testas flest gånger. Det är alltså deras lösenordslistor är mestadels 8 tecken långa lösenord. Ligger man över det eller under det så är det mycket bättre förutsättningar att man inte fastnar i en sån brute force-attack. Det är rätt spännande. Att man liksom normaliserat det här i någon mening. Så, ja, 8 tecken. Över, under, mindre sannolikt. Sen hade han lite roliga siffror på såna här vissa bokstavskombinationer. Typ parenteser tillhör det riktigt udda i lösenordstester. Alltså lösenords brute force. Det var inte så många som hade parenteser i sina listor. Typ så var grundtips använd parenteser. V av alla bokstäver var också en sån här riktig lågåtsare. Vi kontrade och sa, vi har ju såna här bokstäver med krumelurer på. Han sa, okej, ja, använd dem istället. Nej, men så, det är intressant att se vad leverantörerna gör i form av vilka typer av insatser de lägger in i det här. Vilken typ av monitorering de gör och vilken sorts ansvar de tar. Vad är nivån eller deras definition och sådär. Det här tyckte jag var ganska intressant. Det här är lite quote. Vi behöver få bättre förståelse för varje leverans som kallar sig cloud. Bara för att alla kallar sig cloud så behöver inte betyda att det är samma sak. Det här är från ett säkerhetsperspektiv då givetvis. Det kan vara samma sak upplevelsemässigt. Jag köper en access till en applikation, men till vilken nivå tar den här leverantören hand om säkerheten och vilka delar är inkluderade? Och vilka exkluderade? Vi såg ju en stor skillnad mellan Amazons upplägg och Azures upplägg till exempel. Skulle man gå till Salesforce eller liknande, ja, då är ju, det är ju bara en app de levererar, så det är ju liksom ax till limpa. Vad för ansvar läggs det på mig? Och hur ska jag finfördela det här vidare på mina användare? De som verkligen konsumerar de här tjänsterna. Mina administratörer, split duties med mera, alltihopa det här. Det jag vill nog belysa och säga att buggar kommer alltid finnas. Att kanske säkerheten är bättre ställd när man konsumerar tjänster i cloud, beroende på lite hur resursfördelningen ser ut, skulle kunna vara en sanning, men så behöver det inte vara alltid. De har lite andra utmaningar att lösa än vi har, kanske. Däremot så finns det också en bit som landar på mig själv. Hur hanterar jag det här? Är det jag som hanterar identiteter? Är det jag som hanterar inloggningen? Ska vi hantera accessen på ett säkert sätt med mera, med mera, med mera? Så finns det rätt många aspekter runt omkring det här. De VM:ar som jag lägger in där. Vart ligger ansvarsfördelningen där? Är det mitt ansvar att uppdatera och underhålla de här? Eller hur ser det här ut fram och tillbaka? Så det finns en stor del kunskapsinhämtning i just den här frågan. Det här med cloud eller icke. Vad som är egentligen säkerhetsnivån. Det är privacy, det är dataskydd, det är alla möjliga nivåer. Det sker enormt stora förändringar idag med, i de här frågorna. Så det är nog ganska svårt att överblicka dem. Bara så att säga, alla cloud-leverantörer gör så här. Det finns inte i denna värld. Det är väldigt separata case-by-case-diskussioner när vi tittar på de här sakerna. Vill jag lägga datat där? Kan jag lägga det? Vågar jag göra det? Vilka fler kan titta det här? Små aktörer med mycket mer hands-on. Är det någon som kan ta en minnesdump av en VM som snurrar där och analysera den och få ut alla härligheter från den? Självklart går det. En större aktör med mer automation. Ja, då finns inga människor som har hands-on på enskilda VM-ar. Finns det andra angreppsvinklar? Kan man gå till en uppdateringsserver och pusha ut elak kod till alla maskiner? Det kontra det andra. Så att man får titta på de här företeelserna och försöka jämföra dem med varandra och se vart är det man landar. Men en sak är säker är att vi behöver alla skaffa oss bättre underrättelseinformation eller information om vad de olika avgränsningarna, var de olika avgränsningarna ligger för de olika leverantörerna, olika leveranserna. Så benämningen räcker långt ifrån inte. Att vi ska liksom bara luta oss tillbaka och säga, ja, men det här är
Det försöker ju definiera sådana här standarder med mera för auditering och sånt. Visst, du får pentesta, du får göra det ena med det andra, men det finns olika ramar för det här. Du kan anmäla och gå till Microsoft och säga jag vill pentesta min webapp som jag har deployat i Azure. Ja visst, du följer de ramarna så får du pentesta bäst du vill. Du får aldrig pentesta Microsofts egen infrastruktur dock. Du får inte nudda deras egen infrastruktur som levererar appen. Så det finns väldigt strikta ramar om vad jag får och inte får göra i de här perspektiven. Jämfört med om jag driftar allt i de här systemen själv. På min sida så, som sagt, jag vill få det här som en start kanske för en del av er och en fortsatt då aktivitet att fortsätta titta på de här enskilda frågorna, fortsätta titta på det med ljuset från aktuell lagstiftning och nya regleringar som kommer skall runt hörnet och så vidare, men framförallt aldrig egentligen slå sig till ro och säga nu kan vi allt om cloud, för det gör vi inte. När det gäller säkerheten så händer så pass mycket saker hela tiden, så att man måste ju hålla sig ajour just. Ja, men jag har valt den här leverantören och då gäller det att hålla sig ajour i deras så att säga feed om vad är det de gör för saker och ting kring säkerheten på sin ände. Det var det från mig. Finns det frågor? Andra funderingar?